Så, då är inspelning igång igen. Ni kanske har noterat att jag har inte tagit så kallat share screen i Zoom eftersom jag inte är riktigt säker på hur jag gör det med min uppsättning med OBS Studio. Så jag hoppas att ni kan sätta in den inställningen som brukar vara när man visar video bara för de som har video, så kommer jag att dyka upp som huvudspelare i alla fall. Om inte annat så hittar ni säkert någon lösning för att se mitt fönster stort och de övriga inte så stort. Så lärmål då för den här föreläsningen. Lecture 1.1, alltså vecka 1, föreläsning 1, är att prata om vad ett domänspecifikt språk är. Lite grann om variabelbindning och räckvidd i matematiska uttryck. Lite om Haskells typsystem, några exempel på hur man använder Haskell-interpretatorn. Och därmed indirekt också hur man hanterar olika felmeddelanden eftersom jag kommer göra lite live-kodning och då blir det alltid saker som blir fel. Exempel på syntaxträd och en första evaluator, alltså någonting som tar ett syntax till en semantik. Och ja, vi kör igång. Vad är ett domänspecifikt språk? Så det är, jag skulle säga, fyra komponenter här. Dels finns det för alla språk, det finns matematiska definitioner av språk i lingvistiken, så finns det en så kallad syntax. Och syntaxen är då, om man vill vara lite matematisk av sig, en mängd av textsträngar som är de tillåtna uttrycken i språket. Och beskrivs med grammatiker och vi kommer inte egentligen att prata om surface syntax så mycket, i alla fall inte på ett formellt sätt i den här kursen. Vi kommer att titta på hur matematik skrivs och försöka analysera det in till något som är nästa steg som är den så kallade abstrakta syntaxen. I vårt fall så brukar vi implementera det som en rekursiv Haskell-funktion, alltså en datatyp för syntaxträd. Och det kommer vi se exempel på. Och sen så är tredje komponenten är att det ska finnas någon typ av semantik, alltså vad menar man att de här syntaxträden egentligen betyder? Någon slags mening. Och den semantiska typen och den abstrakta syntaxen knyts samman med hjälp av en funktion från abstrakt syntax till semantiken. Och det kan man se också i funktionen eval som jag hade här nere till exempel. Man tar ett syntaxträd och sen försöker man översätta den till någon slags semantisk typ. Vi kommer att ta konkreta exempel på det alldeles strax. Och då tänkte jag försöka använda mig av den här Jamboarden lite grann. Så att nu om ni har den länken som jag kan tänka mig att det är inte alla som har sett, så jag kan öppna chatten igen, kanske klistra in den. Ett ögonblick, för många fönster öppna på mitt fönsterskärm här. Där har vi den länken. Så förhoppningsvis så kan ni både se den sidan som jag håller på med och även bläddra fram och tillbaka för att se andra sidor. Så jag nämnde det här med scope, alltså räckvidd. Och här har jag då ett matematiskt uttryck. F av x är lika med integralen från x till 2x av x dx. Och då kan man ju fråga sig, vad betyder detta? Vad är det för semantik som kan tänkas finnas bakom? Hur beräknar man det är en fråga, men också vilka variabler är det som är bundna var? Och här då, tanken med den här kursen är ju att man ska tänka lite grann programmeringsspråksmässigt på saker som har med matematik att göra. Så att om jag nu försöker interagera här och visa vad räckvidden för det här x-et, det blåa x-et. Det x-et är samma x som finns i nederänden och överänden av integralen. Men det är inte samma x som det som finns i integralen. Så vi har alltså ett exempel här på en matematisk syntax som jag faktiskt aldrig i en matematikbok har sett definieras vilken räckvidd de olika delarna har.
Om man tänker sig integraltecknet som någon slags funktionsdeklaration eller procedur eller så i något programmeringsspråk, så har vi alltså en räckvidd av en variabel x som är den inre variabeln här, som är det understrukna uttrycket. Alltså det här x:et är definierat från integraltecknet och fram till dx. Men det är inte definierat ovanför och nedanför integraltecknet. Ovanför och nedanför är ett annat räckvidd, ett annat scope som ligger utanför. Och där i det här fallet finns funktionen f definierad, som är alltså en integral från x till 2x av det här uttrycket. Och det här, orsaken man klarar sig runt det här i matteböcker är ofta att man helt enkelt ser till att aldrig skriva samma variabel i integrationsgränsen som i uttrycket. Så antagligen så hade det här skrivits som integralen x till 2x av t dt. Och den här typen av variabelnamnbyten är vanliga i matteböcker. Ibland så förklaras det inte varför man plötsligt byter namn från x till t eller t till y eller ts eller något liknande. Men det är alltså bakgrunden här, tror jag, är att man inte riktigt vill prata om scoping, alltså räckvidd. För det blir ju förstås förvirrande om man har flera variabler med samma namn som betyder olika saker. För att göra det ytterligare mer förvirrande så brukar man ju ha en notation när man räknar ut sådana här integraler som är hake, i det här fallet integralen av t är t kvadrat genom 2. Och så en sluthake och sen har de här integrationsgränserna upp och nere. Och varför är det här ytterligare förvirrande? Jo, det är för att variabelnamnet t här är inte bundet någonstans. Det står inte någonstans tydligt att det här verkligen är en variabel man har. Och i det här fallet så finns det bara en variabel, så det kanske inte är så svårt att gissa att det är t. Men om det hade stått, säg, at kvadrat eller xt kvadrat eller t upp till a, så hade det varit väldigt svårt att veta om det är t eller a eller x som är variabeln man ska substituera för. Men om man nu ska bara komplettera och lösa den här, så det vi menar i det här fallet är i alla fall att t är variabeln, och det kan man kanske lättast se av att förut hade vi t dt på steget innan. Och det som är matematiska beräkningen i nästa steg är att man sätter in variabeln t som varande 2x och x. Så om vi nu bryter ut en halva så kan vi säga att det här är 2x i kvadrat minus x i kvadrat. Där då de olika, ja, jag kan använda den röda färgen som jag hade förut. Det här 2x har hamnat där och det här x:et har hamnat där. Och då slutligen kan vi konstatera att det här blir 4x kvadrat minus x kvadrat, alltså 3x kvadrat genom 2. Så det är ju inte den beräkningen av integralen som är det viktiga att tänka på just här, för den hoppas jag att ni kan sen förut, utan det är att försöka påminna sig om att det finns en del saker dolda i den matematiska syntaxen. I det här fallet handlar det om räckviddsregler, alltså scoping rules, där det inte alls är uppenbart och sällan förklaras i en mattebok vad de gäller, utan man får ofta lära sig det från exempel. Okej, så det här var ett räckviddsexempel. Nästa steg är att börja prata lite grann om funktionsdefinitioner. Så då går jag till nästa sida i den här Jamboarden, alltså sid 2 av 3. Och jag vet inte riktigt om, jag säger det här så får vi se om folk följer med på. Man kan ju som sagt också, jag ska se till att byta sida här. Så funktionsdefinitioner, jag hade ju det här exemplet då att f av x är lika med, egentligen efter det hela beräkningen, så blev det 3x kvadrat genom 2. Och sen kan man tänka sig att man har någon g av s är lika med x gånger s. Och så kan man ha någon h av t är lika med, ja, t till exempel. Sådana här funktionsdefinitioner är ju väldigt vanliga. Och det man anger på vänstersidan är egentligen inte funktionen, utan funktionen applicerat på en variabel.
Så i det här fallet så är den applicerad på x, här är den applicerad på s och här är den applicerad på t. Så funktionen i sig, alltså matematiskt sett så skrivs det ibland the function f av x. Men jag är alltså lite allergisk mot den notationen, för jag tycker att funktionen, jag skulle kalla det för the function f. Oops, inte slutparentes utan citattecken. Så att vi kan väl sätta någon slags rött, att jag gillar inte den. Utan jag tycker att den här gröna är den som man vill använda. Det är lite fördröjning här från plattan till skärmen märker jag, men det hänger nog med. Så funktionen är f. F är namnet på funktionen, inte f av x. Och varför tycker jag det är viktigt att skilja på det? Och det är för att om jag skriver f av 3 så är det ju tydligt kanske att man menar f applicerat på värdet 3. Men om jag någonstans säger att funktionen i av k är lika med f av a gånger k eller något liknande. Då har jag ju använt funktionen f och applicerat den på ett argument. Men argumentet är inte x där som det används i definitionen. Så att det är liksom man måste hålla reda på då att ja, står det a gånger k här, då måste man ju ta definitionen och spotta in a gånger k på det stället. Så det är liksom 3 gånger a gånger k i kvadrat genom 2. Så att den typen av skilje, alltså att försöka hålla isär vad som är funktionen och vad som är funktionen applicerat på ett argument är någonting som ibland kan vara lite förvirrande i notationen. I alla fall, det här var då några exempel på notation i matematiken. Men jag tror att jag nöjer mig med matematiknotationsexempel här och introducerar lite grann av Haskell-kod innan vi tar paus. Ni kan ju också se till att fråga om det är något oklart på dessa två slides innan jag går över till Emax igen i chatten enklast. Det är många som har gått med i den här Jamboarden i alla fall, så det är ju trevligt. Det verkar som att länken fungerar och tekniken är inte allt för svåranvänd. Jag kan nämna att jag har valt att inte tillåta att ni redigerar i den, men det är också lika lätt att skapa en Jamboard som ni kan redigera i. Så att om ni sitter några stycken och pluggar tillsammans så kan det vara ganska smidigt ibland att försöka ha en Jamboard som komplement till bara textkod. Okej, men då går jag tillbaka till Emacs. Så nästa steg är att diskutera lite grann om Haskell och Haskells typsystem. Och det kommer jag inte att göra på de här 6 minuterna bara som är kvar här, utan jag kommer definitivt att behöva använda stora delar av nästa halva av föreläsningen. Men då är det bra att veta att i de här i Git-repot så finns det filer som är live-kodningstexter. Nu står det second half, men jag hinner börja här lite grann också. Och de programkoderna, exemplen, så finns alltså i kataloger som ni kan hitta om ni följer länken till GitHub. Och där kan ni då experimentera själva också. Så om ni är nya till Haskell så kommer det förstås att finnas en hel del syntax och notation som är ny. Jag har skickat lite länkar till er som inte hade gått en introkurs till Haskell i julas för att ni skulle kunna ha möjlighet att titta på det lite grann. Ni som är vana vid Haskell är det inga problem. Ni som har inte använt det på länge så är det kanske nyttigt att titta på det igen. Och det är också förhoppningsvis så. Ja, okej. Okay. För många tittar på den här just nu, försöker jag en senare. Okej. Okay. Tydligen finns det en gräns på 50 på Jamboard och det har nu lockat in 50 personer på den där sidan. Det var bra kommentarer i chatten, Karl Månsson.
Förhoppningsvis kommer det inte samtidigt vara 50 personer hela tiden efteråt. För det är tanken lite grann med de här jamboards också, att ni ska kunna se på dem i efterhand och komma ihåg vad jag sa. Okej, bra att veta. Jag har inte någon prenumeration på Jamboard, så jag misstänker att det är någon begränsning där. I alla fall, jag använder Emacs. Det står text här som är kommentar. Det står begin code som är själva programkoden och sen står det end code och så står det sådana block, kodblock på flera ställen. Filen slutar med .lhs för Literate Haskell och då kan man ha den typen. Och eftersom jag har ganska mycket kommentarer här så har jag valt att ha den stilen. Man behöver förstås inte använda Emacs här, man kan använda Atom eller någon annan editor, VI och så vidare. Så att jag kommer då att, vi kan rensa upp så här lite grann. Testa lite exempel, eftersom det är matematik vi pratar om så tänkte jag ta några exempel först på matematiska uttryck. Så har vi funktionen f först, eller först har vi värdet r här. R är 3% 2, då kan man undra vad procent är, men det ser man på typen rational. Att R, om jag räknar ut det, är alltså 3 halva. Och notationen för bråk i Haskell är alltså procenttecknet. Och här är en intressant funktion, f av x är lika med x kvadrat. Notera att jag behöver inte skriva f parentes x är lika med x kvadrat. Men om jag laddar in den här filen igen kan vi se att det fungerar också. Så att funktionsdefinitioner som är vana vid kan man göra. Men i Haskell, eftersom funktionsapplikation är en så väldigt vanlig operation, så behöver man inte sätta parenteser för den. Default, om man skriver f och sen x, så betyder det funktionsapplikation, inte multiplikation. Som annars är default i matematisk notation. Så det kan vara viktigt att hålla isär där. I alla fall, f av x är x kvadrat. Om jag provar att kolla vad f är här så kommer den att säga att f har typen för vilken numerisk typ A som helst så är det en funktion från typen A till typen A. Så det betyder att om jag applicerar F på R så får jag 9/4. R var nu ett bråk. Men om jag applicerar F på 3 halva så får jag 2,25. Då kan man undra, vad är typen på detta? Ja, okej, den är mer generell, men det praktiken så har den konverterat detta 3,5 till ett bråk. Är det till en double? Alltså ett duble. Ett flyttal. Som inte har exakt precision. Men i just fallet 3,5. Eftersom bråk med nämnare som är multipla av 2. Eller som är en potens av 2 kan representeras exakt. Så är det här då ett exakt värde. Men däremot om jag applicerar den på sig en tredjedel. Så får jag ett ungefärligt värde. Alltså om jag tar det här som borde vara en niondel och subtraherar en niondel. Så okej, i det här fallet avrundades det 0, men det behöver inte vara exakt 0. Så här har jag några exempel där det står då f1, f2 och f3. Alla är definierade som vara samma sak som f. Och samma sak, meningen att det är samma funktion men den har en mer specifik typ. Så f1 här kan jag applicera på 3. Men jag kan inte applicera den på R. Då klagar den här. Couldn't match type ratio integer with integer. Det är alltså så att F i sig kan appliceras på R. Men inte F1 som jag har sagt att den bara får ta heltal. Motsvarande då kan jag applicera F3 på R. Om jag vill. Så det är bara för att visa att den mest generella typen kan specialiseras till olika typer beroende på vad man vill använda den till. Vi kommer att komma tillbaka i andra föreläsningar senare i kursen, framförallt vecka 3, på den här generaliseringen och typklasser som ligger bakom det och hur man kan utnyttja det för att bygga sina egna matematiska datatyper som inte är bara tal. Okej, nu har vi kommit till 14.00, vilket brukar betyda en paus. Så jag tänker inte ha undantag där, utan vi kommer att ha en paus. Jag kommer att lämna mötet öppet och jag kommer också att skapa samma rum som vi hade nyss igen. Ni behöver inte socialisera de rummen, men ni kan ju använda det ifall ni vill för att ha kontakt.
Det var en fråga i chatten här. Kan jag göra så att jämnbordfliken jag skriver på är samma som det visar i skärmdelningen? Ja, det trodde jag att jag gjorde. Okej, det har jag tydligen inte hängt med. Just det, jag måste byta, se till att plattan är min padda byter så att. Okej, men det är en bra fråga. Vi kan ta upp det sen. Så då är det paus då nu från ja, till som vanligt 3:15. Och jag har som sagt rummen öppna ifall ni vill joina dem.